Ja, då ska jag visa er vad jag har gjort första året på Lärus. Jag tog hem en sån här mappar. Jag har ju, nej, som jag har fått på Lärus. Alltså från årskurs 1 nu då. Första året då. Så här är de. Då kör vi. Vi börjar de här recepten från hemkunskapen då. Så att ja, Lärus recept 2022 till 2023 då. Och nu blir det 2023-2024 nästa gång då. Så här ser det ut. Klassiskt. Så. Jag ska visa några recept. Vi har gjort köttbullar till exempel. Någon gång gjorde vi också chilikaner. Det var ju goda. Köttfärsbiffar i ugn har jag gjort också. Bra. Och lite svamp har vi gjort också. Potatismos. Pastasås med kyckling och curry. Så är det. Det är lite vad vi gjort på hemkunskapen då, det. Hemkonsumentkunskapen då. Så här såg det ut. Yes. Och sen lite teori på hemkunskapen också. Så på 11 gårdar har jag haft hemkunskap. Oj! Nu är min hörlura som sladdas. Ni ser hur mycket papper det är. Jag trodde att min lärare först skämtade att jag skulle ha en sån jättestor häfte jag fick en gång. Hälsa har vi gjort. Så att jag har gjort, så vi har gjort en hel del så att ja, vad är nyttigt och vad är hälsosamt och vad är inte hälsosamt och vad är snabbmat? Det finns både bra och dåliga snabbmatsrätter. Att sallad ska vara en bra snabbmatsrätt. Så vi har ju pratat väldigt mycket, räckt upp handen och det. Så att ja, och sen är det två på hemkunskapen som har tjafsat lite och det på tisdagen. Så att, men de kommer inte jobba tillsammans detta läsåret och det är ganska kul för det blev lite tjatigt. När folk tjafsar och blir osams och det är inte så trevligt tycker inte jag. Jag tycker det är otrevligt. Så att, ja, men alla tycker vi är olika. Och här är lite från engelska lektioner då. Lärbok 2022-2023, det är alla då. Och nu börjar 2023-2024. Och jag missar inte en enda inte en enda lektion. Jag var frisk hela läsåret. Så att, ja, när den här videon är uppe så har jag kanske varit frisk i 2 år. Så att, det är lite så här engelska vi har gjort. Tommy Tails, jag tror ni kanske har hört det, jag vet. Det kanske inte är så många som har hört det, så. Det går sisådär att få upp det nu. Oh no, said Tommy. Så att, oh nej, sa Tommy, det betyder då på. Ja. Lite kort, vi har gjort sånt här. Vad heter det här nu igen? När man gör sånt här. Vad det heter nu igen? Så att. Hur var det bara för Lärbux? Jo, det har gått bra så. Sen står de inte riktigt anonymt. Det finns någon som klagar på att jag har en BM Johanssons YouTube. Men alla får ha olika. Och så står det så här. Does she like cookies? No, she doesn't like cookies. Okej, okay. Det är lite vad vi har gjort. Läsåret 2022 till 2023 och det. Så att ja. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på den här videon. Säger jag gilla och kommentera och prenumerera så på ringklockan och dela som i nästa video. Ha det så bra. Hej då.